Hej, välkomna till min kanal och en ny video. Idag tänkte jag öppna paket tillsammans med er. Jag har fått hem riktigt många paket. Det är olika kategorier, det är både hudvård, hårvård, smink. Gott och blandat, så om du är nyfiken på vad som är i de här paketen så får du jättegärna stanna kvar och se mig öppna de här paketen tillsammans med er. Första paketet kommer från Meds. Och i paketet så är det dels påfyllning på en produkt som jag tycker är riktigt bra. Det här är Depend och deras ögonbrynsknivar. De är väldigt bra för att forma till ögonbrynen, få bort lite hårstrån som växer utanför eller där man inte riktigt vill ha dem. Fungerar också bra om man vill ta bort hår i ansiktet generellt. Så påfyllning på dem blev det. De är väldigt effektiva men ändå skonsamma, ska jag säga. Så köpte jag också Depend och deras Eyebrow Mascara i färgen Taupe. Den har jag faktiskt inte testat. Men generellt sett så älskar jag deras brynsprodukter. De har riktigt, riktigt många bra sådana. Så det blev påfyllning på den. Jag undrar förresten om jag redan har den här hemma, kommer jag på, fast otestad. Om jag har den hemma eller inte så tänker jag att det ska bli kul att testa den här. Och jag köpte den i en något ljusare färg som jag hoppas ska passa mina bryn nu. Just idag har jag lite mörka färger på mina bryn. Men den här ska då vara lite mer neutral. Så den ska bli jättekul att testa. Och sen så köpte jag också från Indie Beauty deras Vegan Skolane Refreshing Dry Shampoo. Som ska vara ett riktigt bra torrschampo, har jag hört. Så jag vill verkligen sätta det på prov och testa det jag också. Jag använder generellt sett ganska mycket torrschampo under vår åt. Så att, ja, hoppas att det här kan bli en ny favorit. Nästa paket tror jag kommer från Space NK, det står inte på. Och det var en liten stund sedan jag beställde det, eller jag har beställt så pass många paket så jag kommer knappt ihåg vad det är som jag har beställt, om jag ska vara helt ärlig. Men det ser ut som jag ser på vilka produkter som är i den här. Det som var i var nämligen Rose Ink och deras Skin Enhance Luminous Tinted Serum. Och jag tror att den här bara går att få tag på Space NK, så att, ja, det borde vara den. Det här är en produkt som ska påminna lite grann om en annan basprodukt från Chanel. Kanske känner igen den lite grann om ni ser den här. Det är liksom som ett, nästan mer som ett serum. Precis, ett serum med små kulor i sig. Färgade kulor. Och sen när man ser in i huden så blir det bara en väldigt fin, fräsch, utjämnad bas. Väldigt lätt täckning men ska vara riktigt fin. Så den här kommer jag verkligen testa snart för jag är jättenyfiken på den. Och så valde jag också att köpa deras foundation brush som tydligen ska vara optimal att använda ihop med just den där produkten. För man vill inte suga upp allt för mycket produkt om man använder en vanlig sminksvamp eller liknande. Så att, ja, nu har den här plastpackningen på sig. Men den här ska då, den är liksom snedskuren och ganska så kompakt. Ska tydligen då fungera riktigt bra ihop, så de kommer vi verkligen testa. Sen så köpte jag en favorit. Den här har jag bara haft ett litet test tidigare och nu köpte jag då travel size, en lite större storlek i alla fall. Det här är Herborian och deras CC Cream i färgen Claire. Det här är också då väldigt liksom så här naturlig basprodukt som är som din hud fast lite bättre. Och jag vet att deras produkter sitter riktigt bra också. Så det är inte bara det att det är liksom då en klassisk CC Cream, utan det är en kräm som sitter bättre än många andra liknande produkter. Den här kommer jag också använda snart igen. Och sen så fick man bara med sig lite så här prov. Som vanligt lite olika spännande test. Så det var det paketet från Space NK. Och så la jag in en liten beställning från Lyko. Bland annat så har jag köpt en produkt som jag är väldigt nyfiken på. Den kommer från Dr. Barbara Sturm och det är deras Body Brush i Medium. Den finns i både soft och medium. Så här är då en, här, ja, en borste, en kroppsborste som liksom ska göra, ska sätta igång cirkulationen, göra liksom slaggprodukter lättare transporteras ut. Ska även liksom kunna hjälpa om man har lite celluliter och så, ska den här vara riktigt effektiv. Såklart så handlar det om att man ska använda den här regelbundet. Jag tror att jag läste någonstans att man ska borsta sin kropp med den här. Men hela kroppen i en viss liksom mönster, så här, nerifrån och upp, cirkulära rörelser varje dag i 3 månader innan man börjar se resultat. Så det här är liksom ingen mirakelprodukt som du bara kan använda en gång, utan du ska göra det många gånger. Så här, lite som lymfmassage också, man ska få lite precis fastare hud, lite mer vältonad, väldigt bra för cirkulationen som jag nämnde. Simulera lymfsystemet, ja. Ska vara en riktig mirakelprodukt om man använder den regelbundet. Så jag ska testa den för att jag har väldigt dålig blodcirkulation. Så att hoppas att den ska hjälpa lite grann. Så jag köpte en massa spännande nagellack. Vi har från Essie lite olika färger. Står det på vad den heter. Den heter Respond with a Kiss.
väldigt så här höstig nyans som jag tyckte såg väldigt fin ut. Jag har också clothing optional, samma sak här. Sen är det en som har vunnit så här tester för att den här tydligen ska torka otroligt fort. Ja, det är deras Expressy heter den. Den här är i färgen Cold Brew Brew, så den är lite brunare. De andra var lite mer så här kopparroströda. Sen så köpte jag från Berry M i färgen Cappuccino, så också en brun. Det är väldigt mycket höstfärg här som ni säkert kan se. Och sen den sista från Estée som är ännu mer så här konjakfärg kan man väl säga. Som heter Row with Flow. Så jag tänker att det ska bli kul att använda de här i höst. Jag börjar känna mig redo för hösten faktiskt. Så ska jag absolut testa alla de där framöver de kommande veckorna. Ska vi fortsätta med en beställning från Sephora. Då köpte jag Guisseau och deras Honey Infused Hair Mask. Som ska vara en återfuktande, näringsgivande hårmask. Som också har en väldigt, väldigt fin förpackning med så här rosa lock. Lite det som jag föll för, men annars var det huvudprodukten. Den kommer från Milk Makeup. Det här är deras nya concealer som heter Future Fluid All Over Cream Concealer. Som jag också har hört ska vara riktigt, riktigt bra. Jag har egentligen väldigt många concealers, men jag letar alltid efter nya favoriter under ögonen. Jag vill ha en concealer som ser naturlig ut, som inte torkar ut, som inte lägger sig i fina linjer. Som jag heller inte behöver sätta med puder. Det är liksom min drömconcealer. Så här ser förpackningen ut. Jag tycker att den är riktigt snygg. Så att man ser liksom där det står Milk. Där kan man se färgen på concealern igenom. Så jag hoppas att det blir en fin färg. Det här är färgen N6 tror jag det var. Så det var hela beställningen då från Sephora. En liten beställning men spännande produkter. Nästa paket kommer från X-Lash. Och då har vi dels deras Awakening Eye Gels. Som innehåller bland annat niacinamid, koffein och vitamin C. Som ska ljusa upp området under ögonen. Kan vara bra på morgonen om man är lite trött. Och sen så är det också deras, jag tror att den här är ganska ny. Det är deras In the Clear Cleansing Balm. Som också då ska rengöra och samtidigt återfukta och exfoliera. Den är jag riktigt, riktigt nyfiken på. Och den sista produkten, det är deras X-Brow. Som ska göra att ögonbrynen, liksom hårstråna ser lite tjockare ut och även blir lite mörkare. Jag har använt deras X-Lash-produkt, deras ögonfransserum. Som gav mig väldigt fina, långa fransar sist jag använde den. Så jag är nyfiken på den här också. Skulle absolut se att mina bryn blir lite tjockare. Det hade varit toppen. Så man kommer också testa inom kort. Nästa paket kommer från Glow ID. Jag har blivit lite besatt av hårprodukter. Det senaste året eller så. Jag älskar att testa nytt och se om jag kan hitta lite nya favoriter. Så nu har jag köpt några produkter som jag har hört väldigt mycket gott om. Som jag hoppas ska fungera lika bra för mig. Dels så har jag köpt en superstor flaska av deras Moisture Balancing Shampoo. Så står det för Dry and Damaged Hair. Jag har hört lite blandat om den här måste jag säga. De flesta älskar den. Så att den är riktigt återfuktande. Och så har jag även läst en recension som var väldigt negativ. Som tyckte att håret kändes liksom mer som svinto. Så att jag hoppas verkligen att jag kommer tycka om den här. För det är liksom 530 ml. Den är helt otroligt stor. Kommer räcka med evigheter. Så ja, vi får se hur den är. Och sen så är det L'Adore och deras Wonder Balm. Som är en återfuktande, stärkande inpackning. Som verkligen då ska se till att håret blir friskt, starkt och hälsosamt. Så den kommer jag också testa och så hoppas jag att du kommer älska lika mycket som alla andra gör. Precis, ger styrka och protein till skadat hår. Står det, motverkar frissighet och ger mjukt och glansigt hår, stärker håret under och efter användning. Använder med fördel före kemiska behandlingar för att skydda och återfukta håret. Så den tänker jag bli toppen. Jag kommer, om inte allt för länge, kommer jag gå till min frisör. Och det är sällan som det är så hälsosamt för håret när man går in och liksom färgar det. Så den här tror jag kommer verkligen komma till användning då. Har vi ytterligare lite fler hårprodukter från Headbrands och märket Amika. Först har vi ytterligare en reparerande produkt. Det är alltså deras The Cure Intense Bond Repair Mask. En intensivt vårdande hårmask. Så kommer absolut testa den också.
Hoppas att mitt hår blir supersunt, vackert, ingen frissighet, bara massa härlig glans. Sen så också deras The Shield Anti-Humidity Spray. Det här är en hårspray kan man säga, eller ja, en spray som helt enkelt ska skydda håret mot värme. Så då sprayar man alltså den i håret innan man går in med en hårfön eller ett annat värmeverktyg. Så ska den också då motverka frissighet. Så att den är riktigt nyfiken på. Den ska vara väldigt, väldigt lätt och absolut inte tynga ner håret. Och det är viktigt för mig som har liksom så här typiskt skandinaviskt hår som väldigt gärna lägger sig helt, helt platt. Och sen så har vi också deras Fluxus Touchable Hair Spray. Så jag tror att det här är deras hårspray som är lite mer flexibel, lite mer lätt. Om man mer vill ha liksom, om man att håret och ens frisyr ska sitta lite bättre. Om man har gått in med lite, liksom har gjort lite locker håret. Men ändå vill att de ska se ganska mjuka ut. Så tror jag att den här ska vara toppen. Jag har deras hårspray, ja, en annan version sen tidigare som verkligen så här ger Intense Hold. Jag undrar om det inte heter någonting sånt. Och den ser verkligen till att håret, ja, det sitter på plats hela den dagen. Men det är också ett lite mer rough uttryck, att liksom håret blir lite mer så här strävt, lite mer rockigt, men så här ska jag ge lite så här mjukare, fina lockar. Har jag hört? Så ja, spännande produkt den också. Nästa paket, det här är en prenumerationstjänst. Det här är Perfory, hur man uttalar det? Perform Parfum for You. Det handlar om att man varje månad får ett utskick med en parfym, ett litet test. Man kan då välja själv eller låta dem rekommendera, tror jag också. Jag har i alla fall personligen valt ut de parfymer som jag är riktigt nyfiken på. Och det är generellt sett liksom nischparfymer. Så det är inga parfymer som säljs på Kicks, utan ja, säljs på diverse andra sidor. Lite dyrare, och just därför så har jag inte lust att göra ett blindköp och liksom köpa en parfym för typ över 2000 kronor, så jag tycker inte om den. Plus att jag har väldigt många parfymer hemma, så många gånger kan det räcka med en lite mindre version så här. Så då får man liksom ett litet rör. Jag har också en behållare om man vill resa med den. Den här parfymen kommer från märket, jag antar att det är märket som heter Nobile 1942, så heter den La Danse delle Le Boule. Någonting. Så står det att den ska notera av bergamot, cederträ, kokosnöt, frukter, mysk, krydder och vanilj. Låter väldigt, väldigt spännande. Går med doft står det. Så jag får ta och testa den här, ingen parfym på mig nu. Sen så vet man dock aldrig, för en parfym utvecklas ju verkligen. Man får liksom ett första intryck. Det är liksom toppnoterna som man känner. Som i och för sig är jättefräsch. Jag kan känna det här med en gång. Den här luktar jättefräsch. Den luktar verkligen citron. Citron och lite frukt. Så här första testet, liksom första sprayen. Så får vi se hur den här utvecklas. Jag kan tänka mig att mysken är det som kommer vara kvar liksom i basnoterna. Men nu var det väldigt mycket citrus och bara så här fräschhet. Så kul parfym. Väldigt rolig tjänst också tycker jag. Så man får testa lite nytt men inte behöver köpa liksom en full size flaska heller. För det blir lätt väldigt, väldigt dyrt väldigt fort. Så är det ett utskick från ett nytt svenskt märke som heter Born for You. Jag hade lust att testa några av deras produkter så ni ska få se vad jag fick med mig hem. De produkter som jag tyckte var absolut mest spännande bland de här unisex-produkterna ska jag förresten nämna. Det är dels deras face cleanser. Den är också vegansk, eller alla deras produkter är veganska. Så ja, en rengöring för normal till torr hud. Just den här kollektionen som de släppte, deras första kollektion, är för normal till torr hud. Och så kommer de släppa en kollektion som är lite mer för aknebenägen hud inom kort, som sagt. Sen så är det deras multivitamin essence. Det också låter väldigt spännande, som bland annat innehåller niacinamid, som ju är superbra för alla hudtyper. Det är barriärstärkande, återfuktande och hjälper till att minimera porerna, eller liksom får porerna att se mindre framträdande ut. Och sen så är det också deras face cream med massa härliga peptider, oljor, vitamin A, E etc. Och sen ska det vara barriärstärkande också. Så spännande märke som ni säkert kan se. Så kan man sen se det på flaskorna att de är väldigt så här unisex, som ska liksom passa alla. Men kvinnor, ja, om man än identifierar sig som. Så mycket kul att testa. Några paket kvar. Dels så beställde jag från, undrar om det var här, var 11 kanske. Jag kommer aldrig ihåg, det står inte på alla. Men det som var att jag blev lite desperat. Jag hittade inte en av mina absoluta favoritprodukter som ni ska få se. Det är nämligen Björk och deras Temja. Det här är en, ska se, jag ska öppna, ska ni få se.
Det här är en produkt med, man liksom skriver av den här så ser det ut som en liten mascaraborste. Och den kan man då gå in med liksom i håret där man har liksom frissigt hår. Den här lämnar inte någon kladdig, klibbig hinna. Det är ingenting som liksom ser smutsigt ut, som ser blött ut. Men den får alla liksom små hår att lägga sig fint. Så den motverkar verkligen frissighet och det är för mig en räddning i nöden. Jag hittade alltså inte min, det gick en eller två dagar. Jag blev jättestressad för att jag vill inte vara utan den här. Så då köpte jag en ny. Så då har jag i alla fall påfyllning, så det tycker jag är toppen. För att jag kan ganska lätt få frissigt hår, men speciellt liksom vid min bena. Men den där tämjer är riktigt bra. Så jag köpt ännu fler nagellack, typiskt mig. Vi har Isadora. Ett liksom lite så här metalliskt lack som ser jättefint ut tycker jag, som heter Pearly Frost. Så har vi också deras holographic top coat. Det är väldigt inne nu, väldigt modernt med lite så här holographic naglar. Och sen så köpte jag också från Mavala deras Wichita som är väldigt fin, så här ljus rosa som man kan ha under. Okej, då har vi de tre sista paketen. Det ena paketet har jag lite halvt packat upp redan. Jag såg bland annat att det var en godispåse som jag inte kunde låta bli att äta upp med en gång. Men i det här paketet i alla fall, så ja, det kommer från apoteksgruppen som också har fått in en del produkter från märket Eden Minerals. Jag har testat ganska mycket från det märket, men jag har fått lite produkter som jag inte testat tidigare. Bland annat så är det Face Kabuki Brush for Powder Foundation. Och då kommer ju den ju till deras powder foundation helt enkelt. Det här, vad jag vet, är en gammal klassiker. Jag har mest testat deras flytande foundation, har två stycken sedan innan. Den tidigare som jag tycker är riktigt bra. Jag har inte testat den här, men det är i alla fall då deras mineral foundation i färgen Freja. Så står att den ska vara varm, lätt till medium mineral foundation. Så jag hoppas att det blir en bra färgmatchning på mig. Jag tror att Freja, jag är lite osäker vilka färger jag har sedan innan om det är samma, men det ska bli kul att testa en sån typ av foundation. Det var väldigt länge sedan. Jag använde väldigt mycket från Bare Minerals tidigare. Den här skulle då också vara riktigt, riktigt bra. Liksom bra för huden, väldigt lättarbetad och ser naturlig och fin ut. Så har jag också fått deras mascara som heter Magna Water Magic. Den här har jag. Det är en favorit sedan tidigare. Det är en fin längd och volym och är väldigt lätt att tvätta bort med bara varmt vatten. Så den kan jag rekommendera. Så också fått deras matte lipstick i färgen jordgubb. Jag har deras läppstift sedan innan men inte den färgen, så det är kul. Och så har också fått en ny färg på nagellack. En härlig röd nyans som heter Rubin. Och sen så fick jag dessutom så här bomullsrondeller som man kan tvätta och återanvända, så det är lite bättre för miljön. Och så kom det också ett doftljus som doftar ganska så starkt, måste jag erkänna. Jag känner det, jag fastnade inte ens att tänt på det. Så har en väldigt stark doft. Kanske lite väl stark för mig, men ändå mysigt med doftljus. Så vi ser hur den doftar när jag har liksom tänt eld på den här, på att säga. Men när jag har satt igång det ljuset helt enkelt. Så det var det paketet från apoteksgruppen. Näst sista paketet kommer från Hey Agency. Och då är det bland annat påfyllning på en tidigare favorit och så är det två stycken nya produkter för mig. Det som är min favorit, det är SkinRx och deras Made Sera Cream. Det är en ansiktskräm som passar alla hudtyper. Väldigt återfuktande, den är full med ceramider och perfekt att använda nu när luften blir torrare och kallare. Ja, det är stärkande och superbra om man har lite känslig hud också. Riktigt, riktigt härlig. Så jag är glad för att jag påfyller, för att det är även så att min sambo tar min sån här kräm. Det är en av de få som han kan tänka sig att använda, för den är liksom inte parfymerad och den återfuktar ordentligt utan att svida eller irritera på något sätt. Så att han tycker om den. Sen så ska jag också få testa SkinRx och deras Mild Whipped Cleanser. Det ska bli väldigt kul. Jag är också riktigt nyfiken på deras cleansing bowl, men det var slutsålt. Så då fick det bli deras andra stegs rengöring som jag också hoppas är bra. Och sen så har jag också deras Moisture Barrier Ampoule som jag tänker ska vara toppen. Rikligt återfuktande, ja, väldigt passande nu så här års. Så påfyllning på en tidig favorit och sen två nya spännande produkter jag testar från det märket. Kom på mig själv, jag ser att allting är spännande, men jag tycker verkligen det. Det är så roligt att testa nytt. Så att även de här produkterna ser jag fram emot att testa. Sista paketet då kommer från Mental Mellow. Det var riktigt tungt. Det här är en återförsäljare som de ställde ut på Daisy Beauty Expo. Det var så jag blev introducerad för deras produkter. Jag har testat några tidigare. Och nu har jag fått
lite nytt helt enkelt som ska bli väldigt kul att testa. Bland annat så är det från märket La Cabine, så är det deras, ska vi se, så står på engelska, deras Flash Hair Split Ends Repair. Så det är ampuller fast det är för håret, som ska vara superbra om man har lite så här slitna toppar. Jag har testat lite ampuller från det här märket för ansiktet som, ja, bland annat som är fukt men också mycket lyster. De har jag gillat, men den här är jag, eller de här är ännu mer nyfiken på. Just det att de är för håret, tänker jag, ja, ska vara superkul. Ska liksom vara rikligt, rikligt återfuktande och reparerande på en gång. Det står väldigt mycket på spanska eftersom jag hittar instruktioner på engelska sen. Men jag tänker att man antagligen då tar en ampull just ut i längderna, det är där man fokuserar mest produkt. Och sen så får den sitta där och göra sitt jobb helt enkelt, tänker jag. Sen har vi också Q&A, ett annat märke, så är det deras Ceramide Barrier Defense Face Cream. Som ni kanske märker, fokus på ceramider på vintern. Det är det som min hud mår absolut bäst av, så den ska jag testa snart. Så är det deras Hydrating Cleanser med bland annat hyaluronsyra. Det är lite samma sak här, att riktigt återfuktande, ska rengöra men inte torka ut huden. Och det som är så otroligt roligt med de här produkterna, tycker jag, det är att de här ska verkligen passa alla, för att det kan vara lite förvirrande, det står hyaluronsyra, man kanske tror att det är en syra. Är inte, var inte oroliga, utan det här är ju bara massa, massa fukt. Men nu står det verkligen här om att det är liksom en molekyl som hjälper huden att hålla i fukt. Ja, så står det att man ska använda den på blöt hud, skölja av den med varmt vatten, använda morgon och kväll. Så det står liksom också så här, ja, på vilket sätt hjälper det, som man kryssat av här. Att den ska vara anti-aging, ska vara lugnande, rengörande, återfukta, ska passa alla hudtyper etc. Så de har liksom en massa härlig information. Det är inte bara liksom massa förvirrande ingredienser som man måste läsa på om någon annanstans. Utan det står verkligen på förpackningen. Så här ska du använda den, det här är för de här hudtyperna, det här är huvudingredienserna som gör detta och detta för huden. Så jag tycker det är superkul. Och sen så har vi en fin liten flaska här från Baileys & Harding. Och det är deras Jasmine & Apple Blossom Handwash. Så den här tror jag ska lukta jättegott, jag hoppas det. Jag älskar lite så här lyxigare tvålar att ha på bad. Som man liksom kan stå framme, som ser extra fina ut. Och det var de paketen från idag. Massa, massa produkter att testa. Många olika kategorier. Mycket hår, mycket hudvård, smink. Lite parfym, lite gott och blandat, så som vanligt om det är någonting som du vill att jag ska spela in en video med, så kommentera jättegärna det här nedanför så ska jag försöka prioritera en sån typ av video. Och annars så kommer det nog komma lite gott och blandat oavsett, för att jag är så nyfiken på att testa det här. Jag hoppas att vi syns igen i min nästa video, hejdå!